Nej, jag gjorde han. Jag ser han springer han igen. Ja, oh, han är så jävla one shot. Han är one shot. Åh! Alina, han är... Du fick han, nice. Ja, det var... Var det han? Han var downad. Ja, då är han... Det här nere. Här nere. Men hallå, kan jag få rassa dig eller? Fan, kör han med för jävla bajsvapen? Hela jävla högen här, vet du. En tog ballongen rakt mot oss, rakt mot oss. Jag ser. Han är blå, han är down. En till. Jag plejtar. Han är på denna sidan. Han är fortfarande här på denna sidan. Var är han? Jaha, där är han. Åh, njälte. Vad tänkte jag? Fan, fyra. Helt glitchar som en liten jävla fittunge. Ja, men kan... Satt upp en ballong här nere. Jag såg. Den blev exploderad. Laddar om. Jag hoppar ur efter jag laddat. Oj, ovanför mig. Här uppe. Kan du börja dela med dig lite av killsen nu, Ernst, eller? Ja, kanske. Kanske? Ah, okej. Okay. Jag tyckte han satt i fönstret och glodde. Jag vet inte, men... Det gjorde han någonting, då. Nej, han har ju gått. Han har ju springit. Han är här framme. Han gick in där. Ja, där. Det är... Okej. Jag ser han. Han är så jävla one shot. One shot! Han är one shot! Ja, men det, du kan ju inte säga någonting annat. Kan inte säga någonting annat. Det är folk bakom oss här uppe. Jag såg en springa precis in i den kåken. Ja, han är här uppe. Next. Jag köpte låda här borta. Jag vet inte vad, här får du. Och en som dök in i stora kåken precis. Det är folk här borta. Jag är uppe på taket. Fuck man. En stanna heater. Kan jag få ta den eller? Enemy UAV active. Åh, det är helt otroligt. Jag downar en och så blir jag sniper av ett annat lag, alltså. Ja. Han som snipade där borta, han jag downa är typ här. Jag försöker krypa ner, se om jag kan fånga dig kanske. Jag är inte säkert jag kan. Han pushar mig. Ja. Frag out.
Ja, folk är ner. Det är bra att jag missar alla mina jävla granater och helt skit och kastar dem i vattnet liksom. Minst två uppe. Ja, jag vet. Och så har jag två på hörnen där borta. Ja, du såg han uppe på taket. Uppe på taket. 10 remain. Victory is within reach. Jag har inga plåt, jag har inga. Jag hade en stor jävla plåtlåda där. Ja, jag vet. Så jävla shit show alltså. Ah, fan. På riktigt alltså. Jag får låta dem för fan. Så du får plåta. Ja, just det. Jag har min gasmask. Så. Vad är det för fel på folk? En till hostar höger om där. Ja, ja, ja. Jag måste bara lugna ner mig lite här nu. Fortfarande. Riktigt, vad är det som försnår? Och en sniperjävel också. Fick jag så... Ja, där var han. Ja, jag träffar ingenting. Ja, okej. Okay. Vad är den sista jäveln då? Det är tre pers kvar. Varför är det ingen som skjuter på någon för? Hallå? Kan inte... Kolla om vad fan är jag någonstans nu. Det börjar bli lite. Där var jag. Nej! Och den. Och det är han som är där borta. Har du träffat? Ja, jag vet. Jag såg. Det är så man gör, Stampe! Fan, vilken jävla... Burner. Jag har puls på 300, tror jag. Det var folk överallt!